Hörru! Kan inte du hacka upp köttfärsen? Men du, kan du inte använda den nya köttfärshackaren från Hackit? Ska du laga tacos till middag så måste du prova Hackit. Köttfärsen blir snabbt upppackad och jämnt stekt. Med Hackit bevarar du både saftigheten och den goda smaken i köttfärsen. Hackit kan också användas till att hacka champinjoner och för att laga potatis eller rotmos. Önskar du mer effektiv tillberedning? Gör Hackit jobbet för dig.